Välkommen till testet, säsong 2 med Nils van der Poel och mig, Hans Olsson. Idag är det test nummer 1 och det ska cyklas. Precis som förra året så är det brant uppför. Och jag hade en snittvass i 13 minuter och 21 sekunder på 403 watt. Det var precis i. De andra deltagarna cyklade ju hela testet. Ja, men alltså jag var ju med i första varven sådär. Så var jag. Efter fjolårets test har vi nu öppnat upp för dubbelt så många deltagare. De kommer nu, precis som då, få testa att träna som jag själv gjorde för min OS-satsning. Ännu en gång ska deltagarna få testa sin uthållighet, både fysiskt och psykiskt. Ja, nu är det inte roligt längre. Här i Sälens fjällmiljö. Det blir en fullproppad helg med mjölksyra, höjdmeter, pannben, utsikter och wienerbröd. Nu ska ni få se ett tappert gäng gräva riktigt djupt. Ja, god morgon. Klockan är ju 04.32 någonstans där här i Ski Lodge Barnlindvallen. De är laddade, grabbarna och tjejerna. Lite nervositet, förväntan såklart. Många säger att det är ungefär som inför ett stort lopp. Liksom. Man har inte sovit mycket. Själv känner jag att det är väl kanske det här enda momentet jag har lite fördel av att vara småbarnsförälder. Att vilken tid på dygnet det spelar en så stor roll, jag är redo. Ja, jag vet inte vad du säger Nils, men demokör du frukosten hur man ska äta det? Det är ganska hårdkokta ägg. Var det så här du käkade förut eller? Jag scramblade ägg ifall jag hade ägg. Du scramblade, ja. Lite lyxigt så. Jag håller på med en motorisk förmåga att försöka skala ett ägg på morgonen, det är liksom inte riktigt. Men sen, det jag funderar lite grann på med din frukost här. Du tar frukosten så skalar och så lägger du allting på sidan av tallriken. Ja, den. Man framstår inte så smart eller det, jag vet inte. Ja, jag vet ju en som har varit motiverad för det länge är Joar Palm. Han står och petar på ostskivorna här och jag vet inte, hur går valet med frukosten? Det är ett ljust värde. Det här är din portion du ska ladda med, eller? Ja, precis. Det gäller att vara lätt upp för. Men är det själen eller kroppen det känns bäst i? Ja, just nu så är de ganska två olika saker. De ligger liksom vid sidan av varandra så när man går upp så här tidigt. Det var ju uppe i ottan. Ner och käka frukost, eller försöka få i sig så mycket frukost som man kunde vid den tiden. Sen var det bara på med grejerna och dra bort mot backen för att cykla lite mountainbike i 4 timmar eller så. Ja, test nummer 1. Det är precis som förra året. Det är mountainbike. Vi kommer att snurra på en slinga på 270 höjdmeter per varv. Och vi kommer att köra i 4 timmar. Och det här ska simulera din träningsperiod inför olympiska spelen lite grann. Ja, men precis. Och jag kände mig ju ganska kaxig i fjol när vi presenterade det här. Och sen så kommer våra deltagare och gör 8-9 varv här på 4 timmar. Så de här var helt sjukt. Ja, vi ska nämna det. André Jonsson, alltså, han cyklade 9 varv på 4 timmar och Fanny Borgström 8 varv. Så att det var en extremt hög nivå då. Vi får väl se i år. Vi har ju ett startfält om man säger så. Så är det. Det är många tunga meriter. Låt oss se vem som är värst av dem. Ja, det är klart det är lite olika förväntningar i hela gänget här. Vi ser att de småsnackar lite grann här. Står och pillar med brillorna. Är det liksom så här lite nervositetstics eller vad är det vi håller på med egentligen? Ja, helt klart. Plus att de är helt nyinköpta. Alltså, jag tar du testar funktionen lite grann. Exakt. Undrar om man kunde där, jag vet inte. Ja, så det är lite nervöst. Jag är mest rädd för cyklingen. Alltså, jag har ju googlat mig till mountainbike downhill-teknik. Låg tyngdpunkt bak, alltså inte komma fram. Och att farten är ens bästa vän, den känns lite farlig, men jag det är det jag har att gå på, så att vi kör på det. Hanna Fritzell kommer från Stockholm i Nacka och är 40 år. Så du lapar sol, Jonas? Ja. Vad gör du för något? Jag lapar sol. Laddar. Lugnet före stormen är det. Det känns sällan som att man blir antagen till såna här grejer. Det känns som att det är bara omänskliga människor och människor som är liksom på en annan planet, annat universum. Och det känns bara kul att få chans att vara en av dem för några dagar. Jag heter Jonas Wallin, jag kommer från Stockholm och jag är 33 år gammal. Jag anmälde mig till testet för att när jag såg att anmälan var öppen så tänkte jag att
det här måste jag göra. Det var mycket magkänsla. Så jag tänkte att det kändes som en väldigt rolig grej. Och sen rent logiskt så förstod jag att det här är inte en rolig grej. Jag heter Melinda, jag är 27 år gammal och jag kommer ifrån Linköping. Men har bott de senaste 6 åren i Malmö. Jag är absolut inte morgonpigg. Det var min stora skräck när jag såg schemat. Att dels så ska vi upp tidigt, men vi ska också äta mat tidigt. Olika metoder på frukosten måste jag säga. Man såg vissa käka gröt, vissa att Jari går och tugga vinigum. Nu är det frukosten där eller vad är det vi äter för något? Det är frukosten faktiskt. Vad tryckte du i frukostbordet? Var det ingenting eller var det en svart kopp kaffe bara? Jag drack juice. Jag har fått lära mig när vi hade dietister för att jag var proffs att drick och så någonting med socker. Det är det bästa för då får du vätska och socker. Efter jag hade gjort min militärtjänst så då var jag inne liksom på äventyr. Då började jag med multisport, adventure racing. Och det höll jag på med i 23 år. SM-medaljer, EM-medaljer. Även tävlat i Xterra, det är ju offroad triathlon. Då körde jag som amatör på Hawaii 1 år och som proffs 1 år. Som amatör tog jag brons, VM-brons. Men du ska alltså cykla 4 timmar här nu och du drack ett glas juice i morse. Men jag käkade mycket i handen om vad man åt igår. Så jag pressade in med mycket käk igår. Och så gick jag upp klockan 2:30 och käkade lite också mitt i natten. Jag försöker att inte se det här som en tävling, men det är svårt att inte göra. Det ligger nog i min natur att jag ser det som en tävling. Men jag ska nog försöka också ha kul och se det som en rolig grej. Jag heter Jari Palmen, är 49 år, kommer från Nackastrand. Det blir en kanondag här. Fint, perfekt träningsväder. Trevligt sällskap. En fin backe. Perfekt. Min plan var när starten gick. Jag tänkte jag dra på lite grann. Dels för att känna lite själv hur kroppen känns och vad som händer bakom mig. Men jag fick en ganska god känsla på en gång och jag tänkte jag skulle skapa lite arbetsro. Test 1 skulle vi cykla mountainbike. Det är det jag känner mig mest hemma. Så att jag hade ju bestämt redan innan att test 1 ska jag vara med långt fram. Jari Palonen hade satt upp ett väldigt högt tempo från början. Så jag kände att det här kommer bli slitsamt om han ska hålla det här tempot. Jag fick ner mig några stycken då. Jag vet att Fredrik är duktig, en gammal elitcyklist. Och Matte Karlsson är också bra. Robban är bra. Man gynnas inte att väga en bit över 90, så är det ju. Men det är ju inte jag kan göra något åt, så det är ju bara att gilla läget och liksom trampa på. Jari får ju som en avlöning direkt vid startskottet. Han kommer gå på rött, eller går han inte på rött nu så är han fruktansvärt stark. Jävla bombshot. Det här var brutalt. Hur långt har de nu? Det är nog 40. Är sant? Sjukt svår bana uppför. Ida som ledde såg jag inte. Alltså jag såg henne vid start. Sen såg jag inte henne. Svinsnabb. Asduktig. Man har ju tidtagning så att det är alltid tävling. Men samtidigt så är det mest var roligt. Jag heter Ida Hjelm. Kommer från Eksjö. Är 28 år gammal. Motocrossförare. Jag har 2 SM-brons. Tagit 50 plats i EM och VM-poäng. Och nu har jag sållat om och testat alla andra sporter. Efter första varvet så kände jag att utför var väldigt roligt. Och där vet jag att jag är snabbast. Uppför kände jag att där är det bara spara på benen. Ta det lugnt så kommer det gå bra. Det går uppför mest hela tiden. Det är kul som fan. Det är ju det här med cyklingen alltså, som jag tycker är lite läskigt. Jag var tvungen att testa min frus cykel ner till butiken här innan för att se om jag fortfarande kunde cykla. Mitt namn är Robin Stenberg. Jag är 40 år snart och kommer från Knivsta utanför Uppsala. Jag gillar den här känslan av att liksom
få gå ner i en svacka, känna sig helt nere och sen liksom på något sätt gräva sig ur den och få den här otroliga euforin som man får då, liksom att känslorna är liksom här och här på samma gång, de är överallt. Det blir väldigt starkt. Jag brukar alltid vara försiktig i nedförsbackarna. Vid ett tillfälle så var jag inte där idag, utan släppte på lite för fort och så kom det gupp som jag inte såg och jag flög en bit och sen så landade jag snett och så slog jag mig ganska rejält. Shit! Men samtidigt så kände jag att kroppen, liksom, det var ingenting som var av. Cykeln höll och jag höll, så jag tänkte det är bara att köra vidare. Jag heter Stefan Wiberg, kommer från Lidingö och är 61 år. Det är många som är lite snabba i vändningarna, man vill inte förlora allt för mycket tid här. Så vi ska se hur det går med våra tappade deltagare. Här har vi en dag till exempel. Man vill gärna vara snabb i vändningarna här, har vi pratat om. Hur känner du själv? Ja, jag har som vanligt gått ut så hårt. Jag var ju med till första kurvan här i täten Järudå. Sen började stumna när jag var här, började luta på. Det är första varvet du pratar om nu? Ja, nu är det första varvet nu. 150 meter? Någonstans där, sen var jag tvungen att släppa där. Men det såg väldigt bra ut där. Har du någonsin funderat på om du skulle ta och bita ihop kanske? Men jag försöker, men det är tungt. Det är så mycket startstopp. Det tar så sjukt på kraften när det är så gegget och så stannar och ska driva av cykeln. Så klarar man att hålla flytet och tjänar en sjukt på det. Mm. Cykelleden upp är ju inte dragen på det lättaste stället. Jag klarar inte av att cykla hela vägen upp där. Och ännu mindre efter 2-3 timmar av cyklande uppe. Hur känns flytet här i depån? Ja, men okej, okay. Wienerbröderna ska ta ett sånt nu tror jag. Ja. Eller vad skulle du rekommendera? Skynda härifrån skulle jag rekommendera. Men nu kommer de på löpande band. Det blir jävligt långt. Väntat dig eller? Ja, fast mycket värre. Har du börjat ångra dig? Ja, lite. Fast jag ska ta mig imorgon. Cyklingen och test 1 var väldigt mycket en mental kamp i förspacken, framför allt. Alltså mitt mantra var ju lite farten är din vän. Så att varv efter varv så kändes det som det bara gick bättre. Fick in lite mer teknik, cyklade mer uppför för varje varv som gick. Vågade släppa på mer utför. Det är grisigt nu. Det är grisigt, men det är fantastiskt. Jag spelade basket på elitnivå väldigt många år, närmare 17. Men var tyvärr tvungen att sluta på grund av stressfrakturer i båda fötter. Året 2014, 6 augusti, så blev jag farsa för första gången, vilket är det största som någonsin har hänt mig. Och 5 dagar senare så fick jag en cancerdiagnos, vilket innebar att jag behövde gå igenom operation, jag behövde gå igenom cellgifter. Första tankarna var väl liksom, din jävla sopa, du kan ju liksom inte checka ut nu. Så att det var en jävla motivation att då i samma veva har blivit farsa för första gången. Sen så är det självklart utmanande med att få en cancerdiagnos när man är så ung. Det är ett så laddat ord. Folk runt omkring blir väldigt påverkade. Så att någonstans där så skiftade min liksom inställning till livet. Och man inser att livet är bräckligt och livet ska man inte ta för givet. Och jag tror att det gäller att varje dag försöka utmana sig själv och försöka växa som person. För det går liksom, så där fort kan det gå. Sen så får du ett besked som inte är på din sida. Liksom. Jag slog cancerdiagnosen och vad mer kan jag liksom lyckas med? Så att jag har gjort Ironman, jag har gett mig på ultramaraton, fjällmaraton och numera adventure racing och multisport. När man tar sig an sådana här stora utmaningar så failar man på vägen, men man växer hela tiden. Hur känns det? Ja, men oförskämt fräscht, men jag är inte så snabb uppför liksom. Och inte nerför heller. Men jag kan hålla på länge. Och sen vet man ju att man alltid är lite för kaxig för sitt eget bästa. Ja, vi är ungefär 2 timmar och en kvart in. Först nu passerar vi Fredrik Berg. Hur känns det?
Ser väldigt fräsch ut, eller? Rulla på. Solen börjar titta fram nu. Men du, hur du ser det här då? Har du fortfarande en tanke på eftermiddagen eller vill du sätta ner fotarna på cyklingen? Ja, men det är väl det här jag är bra på. Men jag är här för att liksom prestera och tävla. Jag är inte här för att genomföra testerna. Mina främsta meriter skulle jag vilja säga är 2 stycken junior SM-guld i enduro. Då. En 11:e plats i cykelvasan. Jag var i 5:a totalt i den svenska långloppsgruppen. Då ska man ta med sig att det är liksom på seniornivå. Så att jag är egentligen mer stolt över de framgångarna. Jag heter Fredrik Berg. Jag är 34 år gammal. Kommer från Grythyttan, då, den natursköna delen av Örebro län. Så Jerry, kom här, hetsa på lite så. Vi får se hur vi lägger upp det här. Ja, du ser fräsch ut. Ja, det ser nog bättre ut än vad jag gör. Du kände ju lite grann på Fredrik Berg när vi sprang med när jag hörde. Han var inte sann. Ja, jag provade att cykla med honom en liten bit. Det trycker grejerna, det kan vi lova. Uppför var vi ju ganska lika, tycker jag. Det blir föresåt här. De första varven så kom jag och Jari upp på toppen samtidigt. Jag var alltid in först in i downhill-partiet. Och då var jag oftast ut först också, där nere. Avgörande tror jag blev på varv 3 kanske, 3 eller 4. Då gick jag in först på utförskörningen där, Easy Ride. Och då fick jag min lucka. Och gick på ganska hårt varvet därpå då för att känna på han lite grann. Vad är det för tankar? Är det positivt eller vad säger du? Det är positivt. Jag känner fick. Men han höll de där sekunderna upp på toppen, så där var vi ganska lika. Jag hade ingen klocka, så jag hade ingen koll på tiden. Jag hade bara lite känsla att det börjar närma sig, jag drar ihop så här. Så har vi Fredrik Berg då som klarar ut på ett sista 9:e varv. Där passerar vi klockan. Jag blir avstängd från sista varvet. Det är precis en sekundstyr. Nej! Det är en sekundstyr. En sekund. Jag lyckades komma ut på ett 9:e varv då, som enda cyklist. Jag tror Jari kom inte ut på varvet, så nu får vi bara ta det lugnt. Men det var ju superkul att komma i mål som vinnare på etapp 1. Och hela gänget, i och med att jag körde ett varv extra så var ju alla samlare där. Och det var ju jättekul att få möta alla glada applåder där nere. Så. Ja, dagens bästa kvinnliga insats på cykeln, kändes det där? Det känns bra. Du har liksom bara tuggat på hela dagen här. Sagt så mycket, bara gjort din grej liksom. Ja, det är lika bra. Ja, mycket imponerande. Vi har ju alltså dagens bästa herre då. Fredrik Berg, var tar vi batterimätaren? Är den på orange eller fortfarande på grönt? Eller känns det egentligen? Det sista varvet var onödigt. Krasch, vi har sett folk som vrider ut trasan rejält. Hur känns det för dig, Hanna, efter 4 timmar cykel i Lindvallen? Men bra! Alltså jag kände mig starkast på sista varvet, helt sjukt. Men det kändes så sjukt bra. När man börjar uppleva att slutet närmar sig, då blir det ofta betydligt lättare att ta i och kämpa igen, fast det kanske fysiskt sett är jobbigare än vad vi varit tidigare. Men innan man känner att slutet anmalkas, då är det ofta som värst. Jag skulle säga alla deltagare alltså som har slitit på cyklarna här. Ossa som sagt har inte cyklat så mycket och ändå tar man det 4 timmar runt toppen här. Det är riktigt strångt. Ja, mycket bra. Underbart. Ja, så ska det se ut. Snyggt. Ja, bra jobbat. Bra. Nu har vi fått välkomna alla deltagare in efter test nummer 1. Och vilket test är det? Ja, men alltså imponerande. Tjejerna verkligen imponerade tycker jag. Ida Järv, värsta tjejerna med 7 varv i år. Fanny gjorde 8 varv förra år. Men jag tyckte hon imponerade Ida. Bra tempo, metodisk hela liksom resan. Och Hanna Fritzell hade inte cyklat så mycket inför. Nej, hon sa det. Jag snackade med henne på frukosten. Hon var lite orolig för just det. Ja, mycket stark. Och Elin Fredin på en 3:e plats. Då. Men på här sidan var det ju väldigt spännande. Ja, oja. Det var ju liksom redan från start så tog ju Jari kommandot i loppet. Alltså jag försökte hänga med täten i år precis som förra året, men jag klarade typ 120 meter. Sen stack Jari Palonen och Fredrik Berg iväg. Fredrik Berg som är en duktig cyklist. Det var ju han som drog det längsta strået i slutändan och klarade 9 varv. Jari var ju stoppad alltså på målsnöret här med 2-3 sekunder kanske. Ja, det var inte mycket. Men det kanske var lite taktisk upplägg av han också inför eftermiddagen. Så ja, han såg lite inledningsvis besviken ut tycker jag när vi stoppade honom. Men man, som du säger det, alltså, det är 4 timmar till det här som ska... Så är det ju. Vi ska också nämna Robert Lindberg på en fin 3:e plats. Men nu är det ju avsnitt 2 på gång och det är Neverending Story. Det är uppförsbacke i 4 timmar. Först 45 minuter lunch, sen kör vi. Missa inte det.
Jag kände att jag var helt oslagbar. My time to shine. Faller ner på marken och bara börjar gråta. Thank you.